Nu är barnet här och ni får äntligen börja lära känna ert barn på utsidan. Den här filmen riktar sig till er som vill veta lite mer om vad som händer efter att barnet är fött. När barnet precis har fötts så torkas det av med en handduk och läggs hud mot hud med dig som har fött. Oftast så skriker barnet inom en minut för att tömma lungorna på vätska. Efter en stund hos dig brukar barnet lugna sig. På de flesta kliniker är det rutin att ge en spruta med livmodersammandragande medel, syntetiskt oxytocin, efter födseln. Det är för att hjälpa livmodern att dra ihop sig och moderkakan att lossna och på så sätt minska risk för blödning. Vill du få hjälp av ditt eget oxytocin så kan du lägga barnet till bröstet eller stimulera brösten på annat sätt. Ammar barnet så hjälper det livmodern att dra ihop sig och minskar på så sätt risken för blödning. När barnet ligger hud mot hud med dig så får ni de bästa förutsättningarna för att få igång amningen. Har du inte tänkt att amma så har hud mot hud ändå massa bra fördelar. Om barnet inte kan vara hud mot hud med dig som fött så kan den gärna vara hud mot hud med medföljande eller partner. Sen avnavling brukar definieras som att man väntar i minst 3 minuter med att klippa navelsträngen eller tills dess att navelsträngen har slutat pulsera. Om det är så att ni önskar att man väntar längre än så med att klippa navelsträngen så är det bra om ni specificerar det i ert förlossningsbrev. Har barnet svårt med omställningen från livmodern till att andas själv så kan man behöva ta ut barnet till barnbordet. Där finns allt för att hjälpa ditt barn på bästa sätt. Du som inte har fött får följa med och se vad som görs. Prata gärna med ditt barn för att lugna den med en bekant röst. De flesta barn behöver bara vara på barnbordet en kort stund innan de får komma tillbaka till den som fött. När barnet är fött så ska moderkakan födas fram. Det vanligaste är att den lossnar av sig själv. Bästa förutsättningarna för att det ska ske är lugn och trygghet runt den som har fött. Moderkakan lämnar efter sig ett sår på väggen i livmodern där den har suttit. Sen ska livmodern dra ihop sig så såret minskar och du inte blöder för mycket. Lossnar inte moderkakan av sig själv eller om livmodern har svårt att dra ihop sig eller om du blöder lite för mycket, då får du ett läkemedel för att stilla blödningen. Får man inte ut moderkakan eller kontroll på blödningen så tas du till operation. För att ta koll på din livmoder så kommer barnmorskan att känna på din livmoder genom att klämma på magen. En del gravida oroar sig för att få en bristning vid förlossningen. För att kunna undersöka så får man ligga med benen i benstöd. Barnmorskan bedövar och torkar rent med bomullstussar. Oftast så syr barnmorskan. Misstänker barnmorskan att det är en mer komplicerad bristning så tillkallas en läkare eller en kollega. Ibland är det bäst att sy på operation så att du får ordentligt med smärtlindring och så att läkaren får bra belysning så att slutresultatet blir så bra som möjligt. Det vanligaste är att barnet mår bra, att moderkakan kommer som den ska och att du inte blöder mer än normalt. Och om du får en skada, att den sys av barnmorskan. Nu får ni landa lite. Ni får in fika. Barnet vill ofta ligga hud mot hud och blir snabbt sugen på att amma och försöka ta sig till bröstet. Efter ungefär 2 timmar så får du som har fött komma upp och kissa och barnet vägs och mäts. Nu får ni åka till BB. Tiden på BB är till för att ni ska återhämta er efter förlossningen och bli bekväma med matningen av barnet. Innan ni går hem så får en barnläkare träffa barnet. När ni alla mår bra så får ni åka hem. Och nu börjar ert liv som familj.